2460 eller 5137, matte 2, vice vux. Löser ekvationen exakt. Så ska vi titta på a först. Vi ska använda log 3 nu då, så den tar jag upp. Så är det log av x och till 2. är lika med log av 2 x. Den kan jag använda. E, mm. Och sen tar vi 10 upphöjt ja, till log x upphöjt till 2 är lika med log a 10 upphöjt till log 2x. Vänsterled säger så här x upphöjt till 2, högerled blir det 2x. Subtraherar vi 2x, subtraherar vi med 2x, så får jag x upphöjt till 2, minus 2x, eller lika med 0. Eh, Given x minus 2, eller lika med 0, så har jag x, är lika med 0, x1, och x2, eller lika med positiv 2. Det vet ni redan, kanske. Alltså, om jag. Jag sätter in x minus 2 eller lika med 0 så löser jag x blir 2. Ska vi titta om det är sant? Eh, ja. Log. Den här är x sub x 1 är lika med 0. Kallas vi för falsk root. Falsk Root. Varför är det? Därför att vi har visat, jag tror någon, någon, an, någon annan uppgift säger att log av 0 är kan du inte därför att t och till X aldrig blir noll. Så X som är noll existerar inte. Tar en annan penna så löser jag den på annat sätt som en bok säger. Eh, till exempel 2 log x är lika med log eh, 2x. Så är det är log av 2 plus log av x är lika med log av 2x. Så om jag tar negativ log av x där. Negativ log av x där också. Så den här blir 0. Så har jag log av 2 eller lika med log av x t uppe del log av 2 t uppe del jag måste skriva ordne log av 2 eller log att t uppe del log av x that will say x eller lika med 2 ni kan använda på det sättet också Ska vi titta på b nu då? B. Det är samma. Eh, Okej. Okay. Eh, jo, om jag använder lagen lo, uh, ett här med den där. Med den vänsterledd så har jag log av 1-x multiplicerat med 1-x. Jag gör så här så att det blir hela den där är lika med log av 0,75 Jag gick över. Okej, okay. hoppas att det blir bättre för nästa. Så om jag, jag multiplicerar dem så får jag log av 1-x upphöjt till 2 är lika med log av 0,75 75. Där är båda 10 upphöjt till båda. 1 minus x upphöjt till två är lika med 10 upphöjt till låg 0,75. E, Vänsterled blir det här, 1 minus x upphöjt till två är lika med 0,75. Så har jag minus 1 där Minus 1, så har jag negativ x upphöjt till 2, är lika med eh, negativ 0,25. Där jag uh, multiplicerar jag båda led med negativ 1, så får jag x upphöjt till 2, är lika med 0,25. Där är jag roten ur av båda, så får jag uh, positiv negativ 0,5. Ska vi prova, om det är positiv 5 så får jag positiv, positiv i den här och positiv i den. Om det är negativ 5 så får jag också positiv i den och positiv i den. Så funkar båda rötter. Funkar båda rötter. Ehm, ja, det är en annan penna för D. D här, lite lägre så att vi kan göra det. Vad säger den? Två lo, log x minus log 4 är lika med eh, log 3 x plus 16. Okej, okay. kan vi kanske använda log 3 då? Så har vi log... Eh, X upp till 2 minus log 4 är lika med. Log 3x plus 16. Kan vi börja med den? Sen tar vi bå, där uh, vi har uh, log 2 så har vi log av. Lg av x upphöjt till 2. Dividerar med 4. Är lika med log av 3x. Eh, plus 16. Det är lite svårare att hantera om ni har för många log där. Log, inte lag. Log, logaritmen. Så har vi log. Är 10 upphöjt till log av. X uppje till 2 divider med 4 eller 10 uppjönt till log av 3x plus 16. Eh, Vänster led blir det så här. X upper till 2 dividar med 4. Ellika med 3x plus 16. Om vi multiplicerar båda led med 4 så har jag x uppje till 2 minus 12. Är lika med 12x plus 48, nej. 64, 64. Eh, om, vi, om vi flyttar, om vi har minus 2x, minus 64 där. Minus 2x, minus 64 på båda led, så har vi x upphöjt till 2. Minus 12, 12, inte 2x. 12x minus, minus 64 är lika med 0. När vi är klara med den så har vi byggt en formell. Jag ska göra här nu då. Som säger så här x är lika med negativ b som är negativ 12 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 12 dividerat med 2 i kvadrat minus negativ 64. Så har vi 6. Skulle sätta in den i parentes så att ni ser där 6 plus minus roten ur 6 upphöjt till 2 är 36 plus 64. Och det är 100. Så har vi 6 plus minus eh, 10. Rotera 10. Eh, 101 är 10. Så x sub 1 är lika med 16. x sub 2 är lika med negativ 4. Ska vi se om den funkar bägge två. Här är positiv 16, det är inga problem. Men negativ 4 kan vi se här. 2 multiplicerar med negativ 4. Men negativ 4 log av negativ 4 aldrig eh, existerar, så det kan vi inte använda negativ fyra. Så det här är falsk rot Så det är bara den som ni kan använda. Så vi har den här för A. Den här är för A också. Det är bara x upphöjt till en, x är lika med 2 den här är falsk den här är noll. För B har vi den och för C bara 16.